Ni ska inte hålla på och retas. Jag flyger lika bra som ni. Tomgåsen vill vi spela hjälte. Den uppvisningen vill jag inte missa. Visi Kusi, vad gör ni? Oj, oj, Akka. Vad gör du nu, Morten? Låt dem inte göra det till tårtleje. Flytta på er, jag behöver plats. Jag ska visa att jag flyger lika bra som dem. Nu så. Han får upp som en pannkaka. Mer som en deg. Oförskämt. Morten, Morten, jag ber dig. Var förnuftig. Visi och Kusi, nu fortsätter vi. Men Akka, vi kan väl få ha lite kul? Ja, jag älskar att se de där klumparna försöka flyga. Akka från Kebnekaise säger att ni ska sluta och flyga vidare. Den där Kaxi är en riktig glädjedödare. Och gör sig märkvärdig. Gå du och lägg dig i ditt rede, hörru. Där är du säker. Nej, vänta nu. Jag vill följa med till Lappland. Morten, vildgässens liv är inte som du tror. Det struntar jag i. Jag har alltid velat flyga med till Lappland. Så där gömmer ni er. Ser du vad jag ser? Den vita gåsen flyger. Jag rabblar snart ner och blir platt som en pannkaka. Akka, vad ska vi göra? Den vita gåsen följer efter oss. Låt honom vara. Han blir snart trött och vänder om. Vänta, ser ni inte så fint jag flyger? Jag följer med till Lappland. Måten, flyg hem igen innan det är för sent. Vi vill tillbaka. Snälla, snälla. Vad gör ni där? Inte så konstigt att jag känner mig tung. Släpp repet, säger jag. Släpp repet.